Foto Simon HASTEGORDPLDBYRONHOCKEY 30 mars 2018 klockan 9.20. Det ser ut att bli en publikfest på fredag när Luleå ska försöka spela hem SM-guldet. Över 3500 åskådare förväntas inta Coop Norrbotten Arena för att se den andra finalmatchen mot Linköping. Det kommer ge oss en extra push, säger storstjärnan Emma Nordin. Den första matchen avgjorde man med en dryg minut kvar. Under fredags eftermiddagen kan Luleås hockeydamer sätta punkt för finalserien och säkra sitt andra SM-guld. Att det luktar guld i staden har inte gått invånarna förbi. Till fredagsmatchen förväntar sig klubben att publiksiffran liknar den man hade när Linköping gästade i finalen 2016. Då var det över 3000 i final 2 och över 4000 i den avgörande. Förhoppningsvis kan vi slå det. Just nu har vi sålt över 1000 lösbiljetter och sedan tidigare är 1600 slutspelskort sålda, men det är påskhelg så det är osäkert hur många som kommer. Publikrekordet i SDHL just nu är det Linköping som sitter på. I november förra året kom 5128 åskådare och såg Östgötarna ta emot HV71. Vi har inget mål eller så, vi hoppas att det kommer så många som möjligt. Men många kommer köpa biljett på plats också. Alla indikationer pekar på att det blir mellan 3500 och 5000. Kul och inspirerande. En som var med 2016 och vet vad som krävs för att vinna SM-guld är Emma Nordin. Det var en härlig atmosfär och fantastisk stämning då. Det är inte vanligt med så mycket publik inom damhockeyn så det ger en extra kraft. Som spelare känns det såklart kul och inspirerande. Man är stolt över att få vara i en förening och stad som sluter upp på det här sättet oavsett vad det är för sport. Men att de tillista ska få se SM-bucklan höjas redan under långfredagen är inget som Nordin kan lova. Båda lagen har otroligt starka målvakter, så matchen kommer avgöras framför mål. I egen zon måste vi täcka skott och städa undan framför kassen. Samtidigt vet vi att deras målvakt inte släpper vad som helst. Där måste vi jobba hårt med att skymma och stöka. Det är nyckeln till seger. Sedan måste vi förbättra våra utspel ur egen zon från matchen i onsdags. Då kastade vi stundtals ut pucken lite här och var. Ska hitta tillbaka till vårt fina passningsspel, säger centern. Vad kan ni ta med er från onsdagsmatchen? Det är lite klyschigt, men det vi kan ta med oss från den matchen är att vi krigar på hela tiden. Vi har världsspelare som gör allt för laget. Oavsett om spelet stämmer eller inte så har vi en stark grupp som jobbar hårt för varandra. Vi kom inte riktigt upp i den standard vi kan senast. Men man måste ha i åtanke att det är mycket nerver och hög anspänning när det bara är bäst av 3 matcher. På fredag kommer det finnas en större trygghet, vi kan slappna av lite, vi har en match upp men får inte bli oödmjuka. Hockeymania med Sportbladet hela våren, slutspel, kval, nyheter, Silly här hittar du guiderna till SHL, slutspelet, herrar SDHL, slutspelet, kvalet till SHL, kvalet till Hockeyallsvenskan, här läser du alla artiklar om ishockey, SHL-lagen, lagen i Hockeyallsvenskan, lagen i SDHL, här läser du alla artiklar. Om varje SHL-lag, Brynäs, Djurgården, Frölunda, Färjestad, HV71, Karlskrona, Linköping, Luleå, Malmö, Mora, Rögle, Skellefteå, Växjö, Örebro. Här läser du alla artiklar om varje lag i Hockeyallsvenskan, AIK, Almtuna, Björklöven, Karlskoga, Leksand, Modo, Oskarshamn, Panten, Södertälje, Tingsryd, Timrå, Troja, Ljungby, Vita Hästen, Västervik 30 mars 2018 klockan 9.20.